Välkomna till Hunger Games 2! Går det bra? Jag drar! Ja, jag drar jag med. Jag är eftersoftis. Bra. Det är ingen idé att stanna och döda djur eller något. Vem är det som är bakom mig? Jag är bakom dig. Jaha, bra. Ja, men då kan man kanske slå ihjäl. En till vänster. Mm, jag såg. En människa? Ja, det är caveman, gubben. Ja, där är du. Vad bra. Jag såg, ja, där räcker inte. Slå inte mig. Ja, just det, slå inte, va? Nej. Här är det. Ska vi ta oss längre in, eller? Ja, vi fortsätter rakt här bara. Erik! Ja, jag kommer. Jag skulle bara kolla huset här. Ja, bra. Du ska bara kolla huset. Det är precis som i Left 4 Dead. Ja, det vet jag. Så dör han. Ja, var sprang du så? Jag är här bland träna. Jag tryckte på en knapp här, men det verkar inte ha gjort något. Åh, oh, vad adrenalinet pumpar. Vi måste titta runt efter kister. Yes, ja, nu kommer jag mot er igen. Vart jag tror att ni är i alla fall. Det fanns ingenting i huset, eller? Där är Figge. Det kommer, wow, jag har den i ryggen. Pingu. Där är Wheat. Det här måste man få ta, tror jag. Nej, just det, är Pingu. Jag tror man får ta det här. Vi slår ner han här. Yeah. Vi tar han. Vi är tre stycken mot den. Okej, okay. Jag kommer. Bakom huset. Mm. Värsta är att sprinta. Det förlorar så mycket mat. Nej, han kutar iväg, så skit jag. Ja, skit jag åt honom. Ja. Man får ju ha sönder löv. Det får vi, ja. Fast, ja, frågan är om man tjänar på det. Liksom, åh, vart tog du vägen? Alltså, om man hinner få äpplen som man tjänar på det, eller om man förlorar mer mat på att slå sönder äpplena. Här, nu Pinge går in i hus här. All right. Ja, jag är över igen. Nu står jag på Pinge. Ja, bra, jag kommer. Om man rabblar ner så tar vi den. Slå, Pinge. Yes, ta han! Dör din jävla fan! Yes! Snyggt. Åh, jag brukar aldrig få döda någon, jag får bara dö. Jag har tagit bort tre stycken sådana här nu, kött. Samma här. Det här går inget bra, jag är i källaren. Och jag har förlorat 2,5. 2,5 hjärtan här borta för mig. Hittar du i traktorn? I traktorn? Yes, jag hittar på boots. Ja, där ja! Vad roligt. Golden boots. Nice! Vi måste ta oss vidare. Mm, det måste vi göra. Här fanns inget roligt. Vilket håll går vi åt? För jag går bara runt i cirkeln. Nu ska vi se. Här åt det east, så här åt det tvärtom. Vi kan väl gå igen med kanten? Yes! Kan vi få se om vi det hittar något. Lite roligt hus här framme till höger. Mm, för mat behöver vi ha. Först och främst, sen behöver vi vapen. Ja, faktiskt. Se om jag ser något på bergskanten. Men jag tror inte det. Ja, vi förlorar Fredrik. Men där kommer han. Ja, där. Sprinta inte bara, Figge. Nej, jag märker. Det är någon där inne. Oh, nobody. Där. Ja, det är nobody. Ja, han är vän med oss, eller? Ja. Han är våran poppis. Mm. Men om det ligger någon kista i något av det här hålet. Han har svärd för övrigt. Så att, Ja. Ja, men det ska jag komma ihåg. Det kan vara värt att komma ihåg. Ja, det kan det. Ska jag se något i hangaren här? Mm, jag håller på att kolla i hål och grejer. Mm. Gör det, är där du gillar bäst. Ja. Bara, hallå, är någon hemma? Eko, eko, aj. Hmm, här ser mitt. Det någonting i här i och för sig. I... Det är den där fällan som öppnade lavan. Så att det kan vara någon som har blivit instängd. Jag stängde av lavan, jag tryckte på en knapp. Gott. Ser du lavan här ifrån? Ja. Det var Figge. Jag stängde av den, men jag vet inte vad det gjorde för skillnad. Det var en tom kista i cockpiten på planet. Den här kommer sänkas. När lavan är borta, tror jag. Ja. Cool. Nej, tror du? Nej. Finns det något gott där inne, tror du? Nej, jag vill inte hoppa så mycket och titta, för då förlorar jag bara massa liv. Eller massa hunger. Jag ser ingenting. Ska vi gå vidare då? Ja, jag tror det. Det var kul att få trycka på en knapp som gjorde något i alla fall. Det här Bricks-huset här då? Jag Hans vet inte. Bricks. Ja. Va? Hans Bricks. Hans Bricks. Jag vet inte om jag törs gå där. Det är så jäkla nära. Oh, där uppe. Ser ni grottan där uppe? Ja, exakt. Där uppe. Dit ska vi. Vart? Grottan? Titta upp, du tittar nu, där uppe. Ah, det är någonting byggt där. Fy fasen vad vi kommer förlora hunger på att gå upp dit. Vänta! Petson was slain by nobody. Nu jävlar är Petson arg. Aj, aj, aj. Ja, vi kommer förlora skitmycket hunger på det här. Ja, men kom ihåg att ni får ha sönder löv. Oj.
Okay. Löv, vines, långt gräs och svampar. Det är svårt att se vart man ska, liksom. Ja. Det kanske inte går. Lättare vore det för att någon skulle vara här nere och kolla. Ja, men jag tror vi ska häråt. Här är, lyser i alla fall. Nu vet jag inte vart du blev av. Jag hittade in någonstans. Det är en pressure plate här. Okej. Där uppe lyser. Men vågar jag trycka på den? Det kanske kommer explodera som fan här. Ja, skit i det. Jag kan offra mig. Jag kan sutta en löv på den här. Eller sån här... Jag har en... Pressure plate? Sid. Nej, det är sten. Ja, men då kan du inte kasta på den. Hur kom du in där? Jag hoppar upp på sidan där. Där du är nu. Det är ju jättesvårt. Ja. Där. Men ska jag hoppa på den här, eller? Gör det. Jag vågar inte. Ska jag göra det? Ja! Ja, det var ju alltid jämnt. Oh! Jaha! Bajs, nu förlorar jag ännu mer liv. Man kan hoppa upp i hålet där, men jag vet inte vad det är för nytta. Det lär ju ligga någonting där, tycker man. Jag kan komma upp dit, men snart kan jag inte sprinta. Nej, jävlar! Nej, precis, jag har... Så här gör man, du får kolla. Och sen crouchar du så du går ut utanför pressureplaten. Mm, okej. Okay. Jag är så värdelös. Nej, jag tror inte det är något där uppe. Nu har jag bara tre hungergrejer kvar. Ja, men det är klart. Mm, det där slösar man bara mat och liv. Hade kraschat flygplan det där ju. Ja. Fast det här var ju inte det hålet vi skulle in i. Nej, det var ju längre... Åh, nej! Fan! Längre till vänster varit. Men vi skiter i det taget. Ja, jag har inte hunger så jag kan komma upp dit. Jag kommer att dö av hunger den här gången. Det har jag bara gjort en gång förut. Oj. Då tar vi det lugnt här. Mm. Kolla kanske efter något djur eller något. En liten cykling. Dödade inte du massa grisar? Nej, ingen av dem dog. Okej. Okay. Jag vill inte stå och slå där för länge. Jag kände att jag inte hade... Men löv fick man alltså sönder? Mm, det får man. Löv, sån här långt gräs och vines. Och svampar. Det här blir en svår Hunger Game. Det här blir verkligen Hunger Game. Det här är en fälla, tror jag. Nej, det här var ingen fälla. Nu har jag två hungergrejer kvar. Jag kommer att dö snart. Den var tom. Och det bara låter lava under mig. Ja, där är du. Nu ser jag dig. Du var ju här. Jag vandrar iväg lite som jag... Låter lava under mig. Hur mycket hunger har du, Figge? Jag har tre. Du då, Ufo? Två och en halv, typ. Mm. Ligga och sova lite. Det är en knapp i huset här. Ska jag trycka på den? Jag har tryckt på en av knapparna. Jag tror inte de gör någonting. Det är alltså det är en hemlig knapp i huset. Ja, men tryck i väggen. Ja, men tryck på den då. Jag trycker på den. Ja. Oh! Akta nu! Bort från huset! Ja, där var den. Bort från huset! Det kanske händer någonting om du trycker på den. Jag har redan tryckt på den. Jag tänkte att det händer någonting här inne. När ja, det löst till gjorde det. Nu tryckte jag på den en gång till. Det lös liksom till. Ja, det var jag som flickade med en spak här. Okej. Okay. Den här. Jaha, det där. Nu kommer folk. Nej. Där är Brocco. Jaha, han är ingen farlig, va? Kylsson. Nej. Han är inte farlig. Han är så snäll. Hoppas jag. Jag hoppas. Ungnar, så. Ska klättra upp här? Jag måste in här och titta. Det var kistor här, så jag måste se ifall det är någonting i dem. Mm. Men hur fan kommer han inte här då? Jag hittar inte in där. Vad fasen? Nu. Vem var det där? Det är någon här utanför. I Vossis. Med svärd. Nej! Armor. Fuck. Jävlar. Han kommer ju döda oss ju. Jag springer ner här och gömmer mig. Han är här utanför. Nej! Nej! Brock! Men nej! UFO! Va? Hjälp mig! Ja, men jag klättrade ner. Idiot i Vossis döda mig. Fan, ska jag ha hjärnan på riktigt om han gör det? Jag gick ner i kloakna. Ge fan i mig. Dödade han dig eller? Nej, men jag har bara tre hjärtan kvar och en och en halv hunger. Okej. Jag fick mat av honom. Jag ska försöka komma upp igen. Jag tror att han inte hörde vad jag sa. Oj. Långsamt där. Snyggt.
Han ska bara höra vad jag sa. Så, nu kommer jag ut igen. Nu ska vi se, där är du jag. Mm. Jag tappar bort det. Så att jag var nere i kloaken och höll på. Jaha! Ja. Där, här inne kista, här inne, men jag hittar inte dit. Där. Hur hittar du inte in hit? Jag vet inte. Är det något i ugnarna? De var jättetom, ugnarna också. Jaha, det var det där dörrhålet såg inte jag. Den här ska man inte trycka på, antar jag. Oh, workbench. Jag kan göra två bröd. Åh! Oh! Nu är det någon som äter utanför mig. Är det? Oh. Är du här? Jag hjälpt är i oss? Bibliotek, typ. Hur mycket hunger har du, Ufo? Två stycken kvar har jag. Hur mycket hjärtan har du? Jag har förlorat tre. För om jag äter upp dem här så kommer jag få fullt liv. Ja, men kör på det. Det blir bra. Bättre att en av oss... Ja, om vi tar en par så får ingen liv. Nej, precis. Det verkar inte vara någon här. Det går och smyger. Undrar hur många som har dött. Jag vet inte. Jag har ingen chatt, så jag vet ingenting. Nej, det är, jag, liksom, du, allt är ju vitt i chatten, så jag vet inte. Vad tror du? Precis. Det är det kolon där. Det är figgen, okej. Okay. Ja, det var det. Åh, gris! Ja, döda den. Kista? Så jävla lyser. Hur många kött fick du? Åh, oh, det var du. Två. Okej. Okay. Men jag käkar den. Eller... Kan man få en? Ja, det kan du få. Vi skulle fast behöva vapen alltså. Jag håller mig lite längre i alla fall. Fan, jag skulle kunna gått och grillat dem. Jag har ju en sättning. Nå, det har jag också. En fladdermus. Kan man äta fladdermusar? Nej. Bara i riktiga livet. Jaha, precis. Om man heter... Nu har jag fullt liv igen. Jag är med Figge här ifall du kommer med. Mm, jag kommer tillbaka. Jag ser dig. Åh, vad nervöst. Fast vi har levt ganska länge nu mot vad vi... Oj, jo, men vi har inte hittat skit. Allt kolla det här huset då. Där till vänster här. Det här. Det är en massa järndörrar överallt. Jag hatar det. Ska vi dra dit, eller? Ja, jag tror det. Det är bara för sin skull så det ska se lite häftigt ut. Kolla det bilen här. Det var tomt där, va? Ja. Nej, var kista här? Var det? Tom. Då lär kisterna här inne också vara tomma, men man vet ju inte. Mm. Vi kanske... Oj, här kanske brinner det. Stå och croucha här. Ja, nu går jag in på damtoan. Jag honkar på. Ladies, oh yeah. En kista, en skål och ett träsvärd. Åh, oh, skitbra. Är det en toalett? Ja, det var du som öppnade dörren. Jag trodde det var någon. Ja. Så nu är liksom, hittar vi svampar så har vi liksom obegränsat med mat. Jag går in på mens. Jaha. Jag går in bakom disken, ja. Det var bara en flush. Oh, jag tryckte på knappen. Jag går ut. Ja, det... Jag är skiträdd för såna knappar. Ja, jag är mer nyfiken. Ja, men de spränger alltid. Jag vet. Allting. Jag vet att de gör det. Lilla vännen. Jag kollar sig bakom soffor också ifall det ligger någon. Ja, det kan ju vara någon liten spak eller knapp som man kan trycka på så någonting öppnas. Ja, eller ifall det är någon kista som är gömd bakom soffan. Mm, precis. Så nu är jag träsvärd i alla fall. Och fullt liv. Så nu kan jag skydda dig. Fan, bra. Mm, nu känner jag mig lite mer säker än när jag hade tre hjärtan och ingen mat. Ja, jag går upp en våning till här. Ja, ja. Vilket hus är ni i? Tegelhuset som det brinner i och cobweb okay, på sidan. Yes, jag ser. Jag är på det stora huset där. Fy fan vad rädd jag blev. Nu jag kom mig bara. Nej. Det blir dog. Frågan om jag ska gå till mitten och vara så... Hello, this is dog. Jaha. Okej. Okay. Titta. Dog. Oj. Hopp. Kan man komma upp en våning till här tror du? Det typ här. Nej. Oj, vad lägga till? Jag vet inte. Jo. Nej. Sprint. God damn it. Huh. Huh. Ja, men va fan. Jag... Du också. Åh. Oh. Huh. Det är den här som är... Men, jag kan ju inte sprinta komma på. Jag har ju bara tre kött. Jaha. Kött vi väl. Så du... Huh. Jag har jag bara fem hjärtan kvar här. Nej, Charlito och Green Gun ser jag. Ja, de ska du vara rädd för. De har svärd och jävla järnsvärd har de och stensvärd. Nej, det är illa.
Nu går jag här ute på huset runt kanten. Jag letar efter trasiga fönster och går in i. Mm. Jag går ut så länge och kollar lite. De är alltså bakom huset jag är i. Mm, jag vet inte vilket hus du är i. Högt hus i betong. Typ som är mitt emot det huset ni var i. Och nu kommer de, då kommer! Jag ser Green Gun. Tror jag. Eller om det är ni. Vi ska se. Nej, det är Green. Det är Green och Challe. Jag ser dem. Jag står... ser Green också. Jag står och smyger på dem. Och jag är uppe på huskanten. Mm. Och sen jag, ser jag Brock och Ivossis kommer emot dem. Yes! Kom igen Ivossis! Ja, kom igen Ivossis och Brock. Jag tror inte de vågar. Jag står som en äckel gubbe i fönstret och kollar på dem. Så var jag med. Åh, oh, här var det eld. Kom, jag känner lite dö. Nej. Hej! Nu har jag gått ett helt varv utanpå huset. Jaha. Nej, nu skiter vi det här. Nu går vi vidare. Ja. Jag tryckte på en knapp bakom med en projektorduk, men det hände inte ett skit. Nej. Vänta, jag måste dricka. Vänta. Ja, jag börjar gå mot mitten, tror jag. Nej, fy fan, det är ju farligast ju. Ja, men de är ju ute på jakt här liksom. Huset jag är i kaos. Ska vi smyga oss in emot mitten och titta lite? Ifall det är någon där. Göra. Och så är ju alltid någon som står och gömmer sig där som har bra grejer. Mm. Där är de. Ta så länge då, ducka så länge. Ja, går och gömma mig lite så här. Mm. Vart är du för? Gick du vänster? Nej, jag är nere i dörren. Aha. Oj, nu kommer de ner. Ja, du kommer, Charles. Vi springer häråt, emot mig. Jag kan inte springa alls. Nej, just det. Det glömde jag. Åh, nu gick de in i huset. Jag kommer. Brocco! Brocco, hjälp mig, Brocco! Hjälp mig, Brocco! Jag kan inte springa! He can't hear you. Nej, jag vet. Vi kan låtsas att de hear oss. Att de hear oss? Heroes. Jag tror jag I can be your hero, babe. Och sprang in i huset så sprang jag ut igen. Han tror... Men de får väl kuta efter oss, de här. Och de som hjälpleder. Undrar om Brock har... Han hade extra svärd. Fan vad nice. Blir säkert dödare bakifrån. Nu står och tittar och skriver och grejer. Ja. All trains cancelled until further notice. Mm, okay. Då är ni med mig typ. Ja, ska vi gå upp på tåg? Åh, jäklar, kolla, tåget är där borta. Ja. Ska vi titta i det? Det kan vi göra i och för sig. Det kanske är någonting som låter gott där inne. Hej, hej, hej! Till vänster där så är det värsta lilla monumentet med sten. Det är en borg eller något. Och till höger så ser vi stenpenisar. Ja, exakt. Och ett träd. Mm. Det var trädet som jag tyckte var finast. Det står 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 döda uppe i buren. Och sen vet man ju inte hur många det är som har loggat ut heller sedan de dog. Trycker du på knappar eller? Ja. Livsfarligt. Där hände ingenting. Är du här? Eller? Ja, jag är precis utanför. Aha. Försöker hitta äpplen. Jag har ju träna. Äpplepaj. Ja. Äpplepaj. Här är en workbench, det kan man bra veta. Mm. Alltså jag har ingen workbench. Kanske inte komma upp i tåget. Nej, det verkar inte så. Har ni kommit ända till tåget? Här måste jag titta, ja. Nej. Här är en kista. Den var tom. Ja. Som vanligt. Ska vi följa den här lilla bäcken? Mm. Ja. Nu kommer figgen. Det är ju en kista in i tåget. Är du? Jag ser det härifrån. Nu ska jag se om man kan. Precis där du är figgen. Ja, hur ska man komma upp där då, hade de tänkt. Ja, där ja. Men, det... men du, kan man inte gå längs rälsen? För det är kista uppe på rälsen också. Eller på där tåget får el. Ja. Ah, om man hoppar upp på den från stationen och följer den liksom. Ja, jäklar, hela vägen ja. Mm. Vart var du såg kistan då? Var det här borta? Dels uppe på elledningen och sen var det i en av vagnarna. I mittenvagnen typ. Den var tom, den där inne. Okej. Okay. Jag nådde den. I see. Men den där uppe... Det låter gott. Mm. Vad fan, sen är det ju aslångt ju. Mm, men vi tar den. Det går att gå, det stegar på huset där, ser du där på kortsidan. Stegbitar. Vad var det ja? Parkoura upp på stegbitarna, sen ett hål i väggen. Ska vi hoppa från stege till stege då, eller? Mm, precis. Jag vet inte, ska jag göra det eftersom jag healar? Ja, jag har ingen, jag har en köttbit och 5 hjärtan. Oj. Och du kan ju inte sprinta heller, så du...
Men jag ska, vi kan kolla om hur man kommer. Jag tar lådan så länge då. Lådan? Den på elledningen. Lådan på elledningen som man ska klättra på. Mm. Men jag tror man måste nästan upp där på sidan på huset för att komma dit. Jag är där nu. Va? Hur kom du dit? Du gick lite längre så var det en trappa där. Aha! Ja, men då är det ju där man ska gå också för att komma upp på taket. Jajamän. Nu ska vi se. Fan, det är en bit att hoppa här alltså. Vi får kolla. Vänta. Och... Står du där? Nice. Ja. Jag kan stå här och kolla på dig när du fixar det där. Vart är Figge då? Jag ser dig. Nej. Jag är uppe på huset bakom dig. Måste jag gå runt? Du kan nog gå bort dit. För varje gång jag ramlar ner så måste jag gå runt alltihopa. Jag har bara en tom kista här. Jag sitter där på elledningen. Ja, du kan ta den kistan. Så hoppar jag lite här så länge. Tänk om det är diamond armor och svärd och pilbåge där i. Vi kan ju hoppas. Och en chantad dildos. Och en hel hög med mat. För det är väl det nästan som är värst. Och sopa! Vad jag tog. Och freak out. Aha. Jättetom. Det är ingen som har block på sig efter typ en sprängd creeper eller någonting. Hitta en kista eller något. Nej. Figge? Nej. Hej. För man får sätta ut... Om en creeper sprängs och det går sönder får du plocka upp blocken och sätta ut dem. Eller om du hittar i en kista får du... Det kommer någon. Vart då? Tåget. Vid tåget? Ja, de eller... är tåget. De är precis där. Ja. Jag ser dem. Ja, du är ju där uppe. Ja, de kan inte ta mig ändå här. Nej. De... Undrar om de ser mig. Det lär de ju göra. Nej, jag kan distrahera dem. Jag står här så länge. Challe tittar på mig tyvärr. Nej, vad nära att jag kom upp. Jag fick tag i stegen så ramlade jag ner igen. Vi har diasvärd. Ja, och jag har träsvärd. Ja, nu är de efter mig. Ja, de tar dig nu. Nu kom. Ju... Fan vad snygg där du springer. Nej, våffelmannen! Våffelmannen dödade mig! Gjorde han? Nu blir det tyst igen här. Nu är Softis arg. Mm. Kokar det av man. Jag satt och läste i chatten när den där jäveln kom upp bakifrån. Mm. Förbannat i helvetes huvud. Nu kommer jag svälta till döds. Ja, jag kommer koka till döds. Ja, mitten är ju tom. Det var inte så oväntat kanske. Våffelman och Vacka kommer här. Nej, men jag får väl stå här och svälta till döds på elledningen. Han skrev att han hade diamantsvärd, fast det hade han inte. Han slog mig med ett järnsvärd. Han ljugade. Mm. Det hjälpte inte. Jag tror jag losar under nissarna. Nu dör jag. Nu är ett hjärta kvar. Nu kommer jag svälta ihjäl här. Halvt hjärta. Farväl, grymma värld! Hopp. Och så var det bara en. Mm. Det var det. Det var roligt. Det är fan. Det var Hunger Games. Nu kommer jag ihåg varför jag inte har spelat det på så länge. För att det inte är ett dugg jävla roligt. Men det är kul som det var sist när man hittade grejer. Nej. Jo, när du dog och hittade grejer. Det var roligt när du dog. Ja, precis. Jag vinner ju aldrig. Jag slår gärna ner den vanilj. Jag slår gärna ner den. Nej, men det var roligt. Nu är det färdigspelat. Mm. Ja, för er ju. Ja, exakt. Om vi kollar vidare på vad som händer så kan ni titta på Duel The Gaming Extra där Figgen spelar in resten av avsnittet. Ja. Ur hans egen synvinkel. Så det blir skitbra. Ja, det gör det. Hej då! Hej då! Hoppade du in på vanlig eller? Eller vart är du, Softis? Du får kan du säga förlåt till Softis? Nej, jag tänker inte. Ajaj, nu har jag två. Ge mig ett äpple då! Fläpple! Det är svårt också när man inte riktigt vet vart man ska. Mm. Jag menar, har du kört den här en eller två gånger så vet du ändå att...
du... Jaha, det är en motorcykel. Vart det kan finnas grejer och sådär. Är du kvar här? Va? Jag skulle lägga på och ringa upp bara dig så han fick spela in klart. Ja, men jaha! Det gör inget om ni sitter här och sånt. Ja, det får jag inte sa någonting och bara la på. Ja, du la på? Ja, och sen ringde jag upp bara dig, men du svarade inte. Men Fredrik, är det okej om du sitter och kommenterar ensam då? Ja, ni får sitta här inne också, det är liksom... Men om man inte vill där då? Ja, om ni inte vill där så vill ni inte. Jasså? Hur gjorde man det så ofta? Kommer du ihåg det? Nej, jag gör fan inte det. För det hade varit lite kul i och för sig. Ja, det spelar ingen roll. Inte, okej. Okay. Nej. Men Figgen, du spelar in nu va? Ja, jag tror jag ska ta en slash kill faktiskt. Jag har liksom en halv mat kvar och 4 hjärtan. Jaha, ja, men då dör du om några sekunder ändå. Nej, nu börjar det. Börjar du dö nu? Ja. Men jag hittade en enchanting table. Åh! Yay! Då vann du alltså. Ja. Då vann Fredrik.